Idag så vill jag prata om något som är en total game changer när det kommer till sökandet av lycka. Och innan jag kommer in på själva poängen av den här videon så vill jag först prata om vilken roll tanke spelar och varför tanke är absolut avgörande när det kommer till hur våra liv ser ut. Tankar är precis som allting annat vad som skulle kunna beskrivas som vibrerande energi eller vibrerande frekvenser. Tankar existerar precis lika mycket som våra fysiska kroppar till exempel. Det är bara det att vi inte upplever dem på samma sätt utifrån våra tredimensionella mänskliga perspektiv. Och vi lever i ett universum där ingenting egentligen är separat från varandra, där allting är anslutet till varandra och där allting påverkar varandra. Det här är vad man inom vetenskapen och kvantfysiken skulle beskriva som kvantfältet, fältet där allting är anslutet till varandra. Och sättet detta är strukturerat på inom universum är genom den naturlag vi ofta kallar attraktionslagen. Det innebär kortfattat att lika frekvenser konstant attraheras emot varandra. Och för ett mänskligt liv så innebär detta att allting som existerar i våra externa verkligheter är en direkt och opartisk reflektion av våra interna verkligheter. Så ett mänskligt tredimensionellt liv skulle kunna beskrivas som ett levande hologram där vi lär oss om oss själva genom att observera våra externa verkligheter. Eftersom beteendet av partiklar ser ut som att lika frekvenser attraheras emot varandra så betyder det att för olika frekvenser inte kan hålla samma utrymme. Så när jag tänker en tanke så kommer det att attrahera liknande frekvenser som frekvenserna av den här tanken. Så om vi säger att jag till exempel tänker en tanke av låga frekvenser eller det vi skulle kalla för en negativ tanke så kommer det att attrahera lika låga eller negativa frekvenser i min externa verklighet. Att tänka den här låga eller negativa tanken kommer också ge upphov till lika låga frekvenser på en intern nivå, alltså inom mig. Eftersom att för olika frekvenser inte kan hålla samma utrymme och eftersom att allting påverkar varandra. Så nu när jag tänker den här låga eller negativa tanken så kommer det göra så att atomerna eller partiklarna som är jag, som är inom mig, kommer behöva möta den låga frekvensen. För om för olika frekvenser är introducerade till varandra så måste antingen den ena frekvensen komma upp eller den andra komma ner så att säga. För annars kan de inte hålla samma utrymme. Det finns en till dimension inom detta och det är våra känslor. Våra känslor är direkta reflektioner eller konsekvenser av tanke. Och det är via våra känslor som vi kan förstå om vi tänker tankar som är i linje med vår högsta bästa, vår lycka och hälsa och tankar som gynnar oss. Det här är varför det känns bra att tänka tankar av personer som vi tycker om, platser vi tycker om att vara på, eller saker vi tycker om att göra och så vidare. Och varför det känns dåligt att tänka på saker som till exempel krig eller andra saker som inte är i linje med våra högsta bästa. Det här betyder att nu när jag tänker en negativ tanke så kommer det speglas eller reflekteras som negativa känslor i min kropp. Och eftersom jag är uppväxt i ett samhälle där vi tvingas socialiseras och skala av delar av oss själva så kommer jag också kanske förtrycka de här negativa känslorna då jag har lärt mig att de inte är okej att känna eller uttrycka. Så istället för att gå igenom de här negativa känslorna så kommer jag kanske förtrycka dem ner i mitt undermedvetna. Så mina negativa tankar här och mina förtryckta negativa känslor kommer till slut börja påverka atomerna och partiklarna av min fysiska kropp. För återigen, allting påverkar varandra och för olika frekvenser kan inte hålla samma utrymme. Och det här är delvis hur sjukdomar eller negativa fysiska symptom manifesteras i en fysisk kropp. Så alla de här frekvenserna som nu är jag, både alla positiva och negativa frekvenser, kommer nu att spegla en extern verklighet så att jag kan se vad jag är genom verkligheten. Så det skulle kunna sägas att allting börjar med tanke. Tanke är roten till allt.
Det är genom tanke eller fokuserad intention som vi blir till mänskliga perspektiv, och det är genom tanke eller fokuserad intention som vi skapar allting inom universum. För tanke är egentligen ingenting annat än fokuserad energi. Om jag tänker en tanke på en morot så fokuserar jag min energi på en morot. Och de frekvenserna jag fokuserar på är de frekvenserna jag kommer skapa mer av och attrahera liknande frekvenser som. Så tanke är nyckeln till hur vi upplever våra verkligheter. Och det här är varför det är så viktigt att vi tänker tankar som är i linje med det vi vill uppleva, i linje med kärlek, lycka, hälsa och allt det som känns positivt för oss. Och det här är varför så många av oss pratar om vikten av positivt tänkande och vikten av att inte tänka tankar som är ur linje med det vi vill uppleva. Men verkligheten är inte så här svartvit. Och det här är det vi ofta snubblar på mållinjen när det kommer till positivt tänkande. Det finns en stor skuggsida med positivt tänkande som skadar oss mycket mer än det hjälper oss. Och här är det jag menar med det. Jag har märkt att ofta när vi använder termen positivt tänkande så menar vi bakom orden att vi bara bör se och erkänna det positiva inom oss själva och omvärlden, och att positivt tänkande inte inkluderar att se och erkänna det negativa inom oss själva och omvärlden. Ofta när vi kategoriserar saker in i positivt och negativt så menar vi att det positiva är det acceptabla som vi bör omfamna och det negativa är det oacceptabla som vi bör göra motstånd till och skjuta ifrån oss. Men det finns ett stort problem med den här definitionen av positivt tänkande som inte är i linje med vår hälsa och lycka. Och här är det jag menar med det. De flesta av oss växte upp och gick igenom processen av socialisering. Det här betyder kortfattat att för att kunna bli älskade och accepterade av vår omgivning och av samhället så behövde vi förtrycka och förneka en massa delar av oss själva som vi lärt oss inte kommer leda till kärlek. Så vi växer upp till vuxna som har en massa förtryckt smärta, massa förtryckta negativa känslor, massa förtryckta aspekter av oss själva som är fast inom våra undermedvetna emotionella kroppar. Så även fast vi inte är fullt medvetna om alla de här förtryckta delarna av oss så är det fortfarande en del av oss och en del av det som skapar våra verkligheter. Och grejen med förtryckt smärta och förtryckta negativa känslor är att det spelar ingen roll hur mycket vi fokuserar på solsken, blommor och regnbågar. Det kommer att vara fast inom oss och finnas där ända tills vi dyker ner i det, omfamnar det och känner det så att det kan transformeras och släppas ut ur våra emotionella kroppar. Det enda sättet att omvandla mörker är att skina ljus på det, så att säga. Och om vi inte gör det utan fortsätter göra motstånd till det så lider vi. Man skulle kunna säga att positivt fokus är fördelaktigt så länge det inte används till att fly från smärta. Bland personer som är medvetna om attraktionslagen pratar ofta om att fokus skapar våra verkligheter och att vi därmed bör fokusera på frekvenser som är av det vi vill manifestera i våra liv. Det här är sant, men det är inte hela sanningen. Vår undermedvetna smärta är också en typ av fokus sett från universums perspektiv. Universums jobb är att opartiskt reflektera alla de frekvenser som är vi så att vi kan se oss själva genom det. Men universum bryr sig inte hur pass medvetna eller omedvetna vi är om de frekvenserna. Det reflekterar helt opartiskt. Det här är varför det inte är fördelaktigt att förtrycka och fortsätta göra motstånd till smärta, utan det är fördelaktigt att släppa ut det så att vi kan sluta manifestera smärtsamma verkligheter. Dessutom så är det så att när vi gör motstånd emot något så fokuserar vi fortfarande på det. Om jag till exempel tänker att jag inte vill bli uppäten av en krokodil så fokuserar jag fortfarande på krokodil och skapar och attraherar därmed mer av frekvenserna kring det. Så när jag förtrycker och gör motstånd till min smärta så skapar jag bara mer av det. Det är därför vi behöver släppa på motståndet och tillåta smärta som hela tiden har funnits inom oss
att röra sig igenom oss. Så problemet med positivt tänkande i form av att bara vilja se det positiva är att vi då är i förnekelse till halva sanningen. När vi inte är beredda att känna och erkänna där vi är just nu så hindrar vi oss själva från att röra oss framåt. Vi förhindrar oss själva att gå igenom själva hindret som blockerar oss på vägen så att säga. Det är ganska lätt att förstå hur vi blivit så besatta av konceptet av positivt tänkande i form av att bara erkänna och se positivitet. Det är förståeligt för det är mycket mer bekvämt att ha en ursäkt till att bara se positivitet, för då slipper vi möta smärtan och de obekväma känslorna som existerar inom oss. Positivt fokus används ofta just för att slippa känna smärta och det är då positivt fokus blir till skada mer än någonting annat. Man skulle också kunna säga att positivt fokus är fördelaktigt i alla scenarion förutom när det används till att fly från smärta eller obekvämligheter. Sett från ett högre perspektiv så är det inget misstag att mörker och negativitet existerar. Universum gav upphov till viljan att utforska kontrasten till sin egen natur genom subjektiva perspektiv så att det kan lära sig om sig själv. Så vi är alltså här för att både ta uttryck av sanning och illusion, både av kärlek och rädsla, både av ljus och mörker och så vidare och så vidare. Båda dessa polariteter är precis lika värdefulla, för utom dem så hade universum inte kunnat förstå sig själv och kunna utforska sig själv och kunna lära sig om sig själv. Så om vi vill så att säga stå med sanning så kan vi inte förneka att båda ändar av dessa polariteter existerar inom oss och inom universum i sin helhet. Så idag så vill jag presentera ett nytt sätt att tänka. Det är ett sätt att tänka som är mer i linje med hälsa och lycka och kärlek och autenticitet. Det här nya sättet att tänka är ett sätt som jag har valt att kalla för fördelaktigt tänkande. Fördelaktigt tänkande är att tänka tankar både om ljus och mörker, både om positivitet och negativitet, både om lycka och smärta. På ett sätt som gynnar en och som är fördelaktigt för en. Det är tankar som inte handlar om att välja sida i dualiteten av polariteter, utan det är att tänka om både ändar av polariteter på ett hälsosamt och kärleksfullt sätt. Och när jag använder ordet fördelaktigt så menar jag helt enkelt tankar som är i linje med ens högsta lycka och hälsa, vilket alltid är adderad lycka för andra människor och det stora hela kollektiva. Fördelaktigt tänkande handlar helt enkelt om att se värdet, syftet och det vackra med vad som än existerar i nuet. Ibland så existerar nuet av inspiration, glädje och lycka. Och andra stunder så existerar nuet av förtryckt smärta som vill komma upp och bli frisläppt. Det som är fördelaktigt med fördelaktigt tänkande är ju då helt enkelt att vi ger oss själva en chans att gå igenom och släppa ut negativa känslor som hade varit fast inom oss oavsett hur positivt vi fokuserade. Men det är också att se värdet i båda ändar av polariteter. Det handlar om hur vi fokuserar på dessa polariteter. Låt mig förklara vad jag menar med det. Fördelaktigt tänkande angående mörker, negativitet och smärta och så vidare skulle till exempel kunna se ut så här. Min smärta vill mig inget illa. Det är helt enkelt bara atomer i min kropp som vibrerar i lägre frekvenser. Mörker existerar på grund av trauma, brist och sår och det behöver kärlek mer än något annat. Jag tillåter mig själv att falla in i min smärta och känna det. Det känns bra att släppa all kontroll och låta det släppas ut. Mitt mörker lär mig om vad mitt ljus är. Jag behöver omfamna mitt mörker och min smärta så att det kan känna sig tryggt att transformeras till ett högre tillstånd av att vara. Mitt mörker är spännande för det är oförutsägbart och det tar mig till platser jag egentligen inte vågar gå till.
och så vidare. Icke fördelaktigt tänkande angående mörker, negativitet och smärta och så vidare skulle till exempel kunna vara det här. Mitt mörker är min motståndare. Det är här för att göra mig illa. Jag är hjälplös och maktlös inför mörkret. Jag behöver bli av med det. Om det existerar någon del av mig som är mörker, negativitet eller smärta så är det någonting fel, oälskvärt och fundamentalt dåligt med mig. Jag är mitt mörker. Jag är dålig, ful och värdelös. Och så vidare. Fördelaktigt tänkande angående ljus, positivitet och lycka och så vidare skulle till exempel kunna vara så här. Ljus och kärlek är min natur. Det finns alltid där för mig. Jag litar på att ljuset och positiva känslor blommar inom mig när det är tid för det. Mina positiva känslor leder mig dit jag behöver vara just nu. Jag skapar mitt liv och jag kan välja att leva det hur jag vill. Jag är kraftfull, stark, intelligent och vacker. Jag har full kontroll att tänka tankar och ta handlingar som känns som lycka för mig. Jag förtjänar alltid ljus ovillkorligt för jag är ljus och så vidare. Icke fördelaktigt tänkande angående ljus, positivitet, lycka och så vidare skulle till exempel kunna vara så här. Om jag inte är lycklig 24/7 så är det någonting fel på mig och då har jag misslyckats. Min uppgift är att försöka vara lycklig oavsett hur mycket smärta som existerar inom mig i nuet. Jag behöver vara på ett visst sätt för att förtjäna ljus. Ljus är mer värdefullt än mörker och så vidare. Observera hur dessa olika tankesätt känns i kroppen. Det är våra känslor som talar om för oss om vi tänker tankar som är i linje med vårt högsta bästa. Leta efter en känsla som känns som en form av lättnad. Och kom ihåg att det här är bara exempel på tankar jag babblar ur mig just nu för att make a point. Just de här tankarna kanske känns som bullshit för dig just nu och de kanske inte alls resonerar till där du är just nu och de kanske inte alls make sense för dig och då väljer du helt enkelt andra tankar som gör det. Och tankar som känns som en form av lättnad. Och till alla som är rädda för att attrahera mer mörker, negativitet och smärta när vi fokuserar på mörker, negativitet och smärta så vill jag säga det här. Det hela beror på hur vi fokuserar på det. Om jag fokuserar på mörker, negativitet och smärta på ett kärleksfullt och fördelaktigt sätt så är det ju då vibrationen av kärlek som jag då håller inom mig och det är därmed mer kärlek jag kommer att attrahera och skapa. Och det är dessutom genom kärleksfullt fokus på mörker, negativitet och smärta som vi börjar transformera det till högre frekvenser. Låt mig ge ett till exempel på vad jag menar är skillnaden mellan att tänka positivt i form av att bara vilja se det positiva och mellan att tänka fördelaktigt när det kommer till våra känslor och framförallt negativa känslor. Låt oss säga att mitt nuvarande tillstånd är ledsamhet. Det är min autentiska sanning just nu i det här ögonblicket. Men ledsamhet är något som vi ofta stämplar som en negativ känsla. Så positivt tänkande skulle ju då inte vilja se, erkänna och känna den här negativa känslan eftersom att det bara vill se det positiva. Så klassiskt positivt tänkande i den här situationen skulle till exempel kunna se ut så här. Jag har ingenting att vara ledsen för. Jag borde vara glad och le och vara lycklig. Det finns andra som har det så mycket värre än mig så jag borde helt enkelt bara sluta vara ledsen. Det är onödigt att vara ledsen när jag bara kan vara glad istället. Den här typen av tänkande är inte i linje med vårt högsta hälsa och lycka, för det är att vara i förnekelse till det vi är just nu emotionellt. Det är att inte tillåta oss själva att gå igenom ledsamheten utan istället förtrycka det och låta det fastna i våra undermedvetna emotionella kroppar. Att förneka det vi är just nu är att göra motstånd till nuet, vilket alltid är lika med lidande. När många av oss använder den här typen av tankemönster som en ursäkt för att slippa känna vår smärta och för att fly från smärta. Och vi lyckas ofta övertyga oss själva om att det är positivt och hälsosamt för oss när det egentligen inte är det.
Det jag kallar för fördelaktigt tänkande skulle å andra sidan i den här situationen kunna se ut så här. Jag tillåter mig själv att vara ledsen, för det är det jag behöver vara just nu och det är det som är sant inom mig själv just nu. Jag har all rätt i världen att gråta. Att gråta är vackert och det är det jag behöver göra just nu. Jag värdesätter min ledsamhet för jag vet att det har ett syfte. Jag omfamnar min ledsamhet för jag vet att det kommer göra så att vi tillsammans kan skifta till ett högre tillstånd av att vara. Min ledsamhet är här för att lära mig någonting om mig själv och så vidare och så vidare. Den här typen av tänkandet är ju alltså fördelaktigt för oss för det tillåter oss att gå igenom den känslan istället för att förtrycka den. Och det tillåter oss att se syftet, värdet och det fina med just det specifika känslotillståndet. Återigen, observera hur dessa två olika sätt att tänka känns i kroppen. Hur känns det att förtrycka och inte erkänna negativiteten som existerar inom en i nuet? Känns det kärleksfullt? Känns det sanningsenligt? Känns det hälsosamt? Och hur känns det i kroppen att erkänna värdet med det negativa som existerar i nuet eller med vad som än existerar i nuet? Hur känns det att tänka fördelaktigt? Hur känns det att tillåta sig att gå igenom den känslan? Känns det hälsosamt? Känns det kärleksfullt? Känns det sanningsenligt? Du kommer veta vad som är i linje med fördelaktigt tänkande beroende på hur det känns i din kropp. Det finns inte en sekund av dagen då vi inte är i kontroll av våra tankar. Vi är aldrig offer för våra tankar. Vi är det som producerar tanke. Men ibland så kan det kännas som att våra tankar tänker oss istället för att vi tänker dem och som att vi är helt ur kontroll. Och det här är en anledning till varför meditation är så extremt fördelaktigt. En av meditationens syfte är att lära sig att släppa taget om negativa tankar och icke fördelaktiga tankar så att vi istället kan fokusera på intet, på ingenting eller ha inga tankar. Och det är från det här tomma tillståndet som vi sen kan börja medvetet välja fördelaktiga tankar som gynnar oss och som är för vårt högsta bästa. Det finns oändligt mycket information där ute om olika typer av meditation och olika sätt att meditera. Men ett jätteenkelt sätt att börja på är till exempel att sätta en timer på 10-15 minuter och under de här minuterna fokusera på att släppa taget på alla tankar som kommer upp och att låta dem flyta iväg mjukt och ansträngningslöst så att vi istället kan fokusera på intet. Eller så kan vi under de här minuterna helt fokusera på andningen och släppa taget om alla andra tankar. Det är inget skämt vad meditation kan göra med ett liv och det är absolut ingen slump att så många medvetna personer pratar om meditation. Det har oändligt många fördelar. Men vi behöver inte nödvändigtvis sätta en röd prick i pannan och ha på oss en orange munkdräkt för att kunna meditera. Vi kan utforska det helt på våra egna villkor och vi kan använda det helt utifrån våra egna unika uttryck. Frihet är inte att bara känna positivitet och vara rädd för negativitet. Frihet är att tillåta sig själv att omfamna, värdesätta och falla in i nuet. Vad än nuet är.